går så för sig att man tänner sagt helslöjne, hur snack du brukar till först hål till något hål så breitne, så spelar det tvärt när jag någon och han som brukar faktiskt slå att få bollen i hål, han vinner. Det är så att det är bara maffolk. Kvar konfolkene? Tyvärr vet jag öde riktigt för fätter konfolk. Tyvärr vet röjna men det kan nog komma. Tar vi det kunna få en ordentlig breit här så kommer det helt säkert. Är några favoriter det? Ja, alltså vi har två unga mans. Det är gott nog nekver tillkomna män som är limmer fylla någon. Men det är två unga mans vi som är halka över första tjonen. Annar har inte spalt nekver förrjon. Han har spalt för det mesta Sverige, men han är föringer. Han heter Emil Dahl Jakobsen, och så är det Jens Gottesen, och tar klarar sig bäst i jar. Det var två slår mellan där, och tar spela samman, kom in i man löto. Det var väldigt spännande, jag vet inte hur det klarar sig. Och så är det några tre som det jobbar inte i ölen allt av. Så. Ja, hur snäcka löjkare är vi? Vi är och det är det 20 löjkare, och vi har en 20 jar. Det är inte stäck väl, man säger. Akkurat nu kom mjölken i Rockon och ett Sirmar Lutcenter, men annars är det helt fantastiskt och spelar ju flott, så jag alltid är inte så väl att det är till förra lägen.